halva automatisk tändtejpförseglingsmaskin, antar PLC-kontrollsystem och PEX-skärmsgränssnitt, vilket är enkelt och lätt att underhålla. Limningsstrukturen är enkel och tejpen kan snabbt justeras och bytas ut. Strukturen är rimlig och stabil, bekväm och snabb och hög produktionseffektivitet. Maskinen med god vidhäftning och jämnhet, den är en idealisk maskin för förpackning av snacks.